Hej allihopa, i den här, eller kvällens video, jag tänkte göra en kvällsvideo och det är så här, alltså en sminkning med bara liksom ögonskuggsfärger. Och jag kan, här har jag en palett, den här paletten. De typ paletterna ska jag använda när jag ska göra den här sminkningen och sen typ ska använda rouge som typ. Ja, ni fattar säkert, men vi kör igång. Jag tror jag börjar med själva basen eller vad man säger. Jag tror jag tar lite så här, alltså typ som mitt kompaktspåde här. En sån färg ska jag ha, ska bara se som något som matchar. Alltså jag har typ inget som matchar idag. Jo, ett fast det är typ lite brunt. Jag tror jag tar den här från Romeo och Julia. Den kanske matchar lite, men den kanske är lite mörkare. Men vi kör igång. Jag tar min den här ögonskuggspenseln och bara tar den så här. Okej. Man ser nog inte så mycket. Jag kan ta med fingret istället. Det kommer säkert bli väldigt glittrigt i ansiktet. Där kan jag förmedla om att det kommer bli. Så, nu har jag lagt lite i alla fall. Efter det så tar jag, alltså jag tar ju en climbing band. Det kan jag inte ta för det är typ inget krämigt. Nu ska jag ta, vad tar jag? Jag tar ögonskugga. Tar jag och då tar jag bara en vanlig ögonskugga fast. Då tar jag nog en rosa ögonskugga. Så, alltså det syns inte. Jag kan ta en liten ljusare så att det syns. Så, nu har jag tagit den. Sen nu ska jag ta lite rouge och då tar jag då den här rosa. Och så tar jag min den här borsten. Okej, så efter nu ska jag ta, jag glömde en sak förresten. Jag ska ta en då. Här, nej. Där. Jag ska ta eyeliner, alltså som ögonskugga. Och då tar jag en svart. Ögonskugga för eyelinerna är svart. Inte så bra som jag hade tänkt mig precis. Eyeliner är klar. nu efter ska jag ta, jag ska fylla i ögonbryna med en, nej jag kan ta den här, den där bruna där, den där, och då tar jag den som jag tog eyeliner med. Ja.
väl... Ja, den. Bra. Alltså, nej, jag tror jag inte tar den, för den var ganska ljus. Jag tar nog en svart. Sådär. Nu ska jag ta läppstift. Jag tror jag kan ta svart läppstift. Nej, jag tar blå läppstift. Ta den där blåa. Alltså, det här kommer inte vara så... Det kommer inte vara så fin. Sådär. Alltså, det är inte så, så blå. Men ja, så får det vara. Och glitter har jag tagit och allt. Nu glömde jag ta själva concealern till alltså, ögonskuggsfärgen. Men ja, det är skitsamma. Så här blev sminkningen med ögonskuggan och jag hoppas ni verkligen är jättenöjda med den här videon för dig. Ja. Så, hejdå!